Hej allihopa, det är VM, Esther och Rut. Ja. Hej säger jag, ha, apropå hand. Ja, har du använt handen? Absolut, ja. Jag har använt handen ofta, speciellt mycket för att tvätta. Ja, glöm inte att be för den också. Det var ju det, fingerbönen. Ja, kommer du ihåg vad det var? Dag, familj, vänner, skola, jobb, dag och hälsa. Yes. Absolut. Mm. Så det var söndagsskolan förra söndag. Ja. Men vad gör vi den här söndag? Den här söndagen ska det handla om fader vår bönen. Toppen. Mm. Yes. Och hur gör vi det då? Klockan 11 som vanligt så är det gudstjänst som vi kommer att livestreama. Och du som har barn och du som är barn, ni får också en länk idag redan för att förbereda er att ha söndagsskolan. Den här länken kommer från söndagsskolan Play. Och det är typ 30 minuter där du har en superrolig timme och lär dig mycket om fader vår bönen. Mm. Och de barnen som kommer hit kommer också göra samma sak, så vi kommer komma upp hit och sen så kommer vi kolla på den tillsammans. Yes! Ja. Och om du vill ha lite aktivitet efter det, så kan du förbereda det följande. Vi har gjort två lappar här där man bara lär sig lite bättre. Den här lappen, det är för en lite äldre barn, typ highlighterna. Precis, då kan man måla och lära sig fader vår. Ja, och jag har den här lappen och det är 6 olika bilder där man kan måla och så lära sig. Och sen kan man klippa ut dem och hänga ut dem någonstans. Och läser helt enkelt fader vår bönen. Ja. Så det är superbra för familjen andakta för hela nästa vecka. Ja. Men annars, gör det så här. Kom på söndag klockan 11 till kyrkan. Mm. Även om kyrkan den här gången kommer till dig. Yes. Men gör det till någonting som ni planerar igen. Att inte missa att vara på gudstjänsten. Ja. Men Rut, vad händer med de som inte kan få tag i sånt här? Då har vi gjort någonting speciellt. Ja. Har du ingen skrivare hemma? Då kan vi komma till kyrkan. Vi har gjort en söndagsskolan-låda där de här kommer ligga i lådan i Klipsenvägen, Klipsensgatan, ingången vid församlingsvåningen. Och där kan man hämta ut ett sånt om man vill. Ja, så det står faktiskt utomhus och ja, väntar på dig. Precis. Och är du vuxen och tycker sådana saker är roligt så som jag, då får du också komma och hämta det. Yes. För vi vill att ni alla kan lära sig fader vår utantill. Ja. Så, det var allt för oss. Ja, ja. Mycket spännande. Ja. Vi ses. Hej då!